Är hon jobbig? Ja. Är hon jobbig? Ja. Jag förstår det. Ja. Det brukar jag också säga åt mig ibland. Ja. Det var så kört. Den där blicken. Men vad är det för? Nej. Så taskigt. Du får låta sådana bitar. Och du med biter? Kattplågeri. Vad säger du? Dina bröst är det enda som syns. Alltså, hallå. Tackar, nu bättre. Nu kan jag se katten åtminstone. Jag filmar, men jag kunde inte se någonting. Det är jag. Jag ska ta en selfie. Låt mig vara. Det är bra. Bara förstår inte vad som händer.